ska ta och läsa tidningen. Visst hade jag en tidning här? Ja. Ah, okay. Årets dagstidning, jag tycker det är grejen. Man har sammanfattat året lite så här. Ja, och då är det så här till SVT-profilen. Jaha, skilsmässa. Ska vi se. Jag vill ha en sida av dig. Åtta. Vill du ha en staty? En staty, ja det kanske är... Det här är jättespännande, jag vet. Där ja. Perfekt. Nu kommer jag läsa en lång artikel för er. Det här är väl lite av en longör i föreställningen. Du kan bara läsa highlight. Jag kan ta lite highlight. Familj blev pistolhotad efter bilaffär på Blocket. Bilen, en Blocket-affär kring familjens bil ska vara anledning till... Vänta, sålde bil. Alexander Lindberg sålde en bil på... Det är ju samma, okej, vänta. Bilköparen ska trängt sig in i parets hem och krävt dem på pengar. Det kändes som en skräckfilm, säger någon. När Alexander Lindberg öppnade dörren ytterdörren trängde sig två män in i hans och den gravida sambons hem. Där tog en av män... Oj, det är hemskt, men vi tar det. Det är kul med lite hemskt. Och på pistol gjorde en mantelrörelse och riktade mot paret. Vi trodde vi skulle dö. Vår son på ny... Vad hemskt om Alexander Lindberg sitter här. Det är säkert jättejobbigt för Alexander Lindberg. Anledningen, frågetecken. En av de misstänkta var missnöjd med den bil han köpte av familjen via Blocket. Enligt åklagare Henrik Lund. Så de köpte alltså en bil, en skitbil av Alexander Lindberg. Så, ja. Det är väl det ni behöver? Ja. Jag kan berätta mer saker. Erik Götlin har skrivit artikeln. Tack! Ja. Det gjorde allting mycket tydligare. Ja. Man blev livrädd. Står det som en rubrik jag berättar också i artikeln. Ja, skönt. Då vet ni allt ni behöver berätta den här scenen. För vi vill ju se hur det här gick till. En otroligt laffande historia. Nu går jag ifrån och pratar den här micken. Och då ska vi se här. Jag vill ha tre skådespelare fram. Ja. Ett, två, tre. Perfekt. Och sen så, det här är väldigt kul. Om man, vilka hade inte varit på Impro förut? Du hade inte varit här på Impro. Din värsta mardröm är nu här. Vill du komma upp på scenen? Är det okej? Okay? Ah, ja, säg det om du inte vill. Men annars är det jättekul. Vad heter du? Lena. Lena. Trevligt, stor applåd för Lena! Vi är väldigt lyckliga att du är här. Det kommer gå så bra. Och så vill jag ha någon långt bak också. Man sätts ofta längst bak på Impro om man inte vill komma upp på scenen. Jag kommer att byta den här raden, känner du sugen. Är du sugen? Ja, vad härligt. Vad heter du? Samuel. Hej Samuel. Kom. Samuel! De ska nu visa den här fruktansvärda historien, dessa tre skådespelare. Men då är det så här att de kan inte röra sig. Och det är där ni kommer in i bilden. Vi har tre skådespelare, men bara två dockskötare. Så om Petter ska röra sig i den här scenen, då måste man göra så. Sen kanske man flyttar. Och så vidare. Ett förslag är att man bara petar i knävecket så kan man flytta benen. Ja, men ni gör inte motstånd liksom. Nej. Nej! Det är fan i mitt knäveck. Ja, ni följer med. Du kan fortsätta stå så. Och obvious, man följer leder och sådär så att vi inte knäcker bak. Toppen är såhär karatemässigt. Ja, men vad är helskottan ni har allt? Ja, jag tror det. Så att de kommer ju vilja röra sig, så ni får kuta mellan dem. Okej. Så att det kan ju bli någon... Ja, ni fattar. Känns det bra? Ja, bra. Ja. En jätteapplåd. Och sen så... Fem, fyra, tre, två, ett. Varsågod. Alexander Lindberg, hämtar du en kopp kaffe till mig, älskling? Ja,
Ja, jag är på väg. Vad gullig du är. Med extra socker tack, jag behöver till bebisen. Ja, det ska vi absolut se till. Skynda på gärna, jag har inte hela dagen på mig. Ja, jag ska snabba mig på, älskling. Såklart jag ska. Jag stannar här. Jag går ingenstans. Hallå, hallå. Är det någon hemma? Jag önskar att jag kunde knacka på dörren. Vem är det vid dörren? Gå och se efter, älskling! Hallå! Hallå! Eller ska jag gå? Jag är på väg till dörren! Sluta skrapa om! Jag tappade kaffepannan! Aj! Det bränner mig på fötterna! Din jävel! Din jävel! Du bränner upp min fot med din heta kaffe! Ja. Var är du någonstans? Vem är det, älskling? Jag öppnade precis dörren åt dig! Där är du! Hörru du! Ja, är det? Den där bilen du sålde till mig! Ja. Det var för fan en trampbil! Va? Hur tänker du, människa? Ja, jag visste inte. Jag trodde inte du skulle märka något. Jag ska åka på husvagnssemester med familjen! Ska du åka på husvagnssemester? Ja! Det går inte här! Aj! Aj! Passa dig! Du bryter fingret på mig! Ja, det är inte så sjukglad med det fingret! Nej! Nu gör jag en mantelrörelse! Jag har sett mantelrörelser förut. Ja. Det här var ingen mantelrörelse. Jag vet inte hur man gör. Själv undrar jag. Ser det här bättre ut? Ja, det ser bättre ut. Och nej, en mantelrörelse. Ja. Det är livrädd. Det ska du bli, din jävel. Det är som att vara med i en skräckfilm. Ge mig pengarna tillbaka, annars skjuter jag tårna av dig. Hakan av dig! Knäck av dig! Vem är du? Jag vill inte låta dig här! Ja, jag vill inte titta på dig! Nej! Är det där ditt barn? Ja! I alla fall är det mitt! Jag vet inte om det är mitt, vi ska göra DNA-test. Får jag hitta ett slut? Du skymmer mig från publiken! Jag har inte sett publiken på jättelänge.